Hej! Jag har köpt ett Raspberry Pi 4 Computer Desktop Kit från England och det är UK Model. Nu ska vi starta det här. Nu ska jag koppla in strömmen här. Sådär. Tyvärr så gick den medföljande strömadaptern sönder. Den här då. Och då så gick den sönder helt och hållet. Så jag fick istället ta fram en gammal 2,5 ampers. Och därför så kommer den inte fungera lika bra. Den kommer göra lite långsammare. Det beror på att den har för lite ström. Den ska ha 3 ampere egentligen. Ja, nu har de startat här då. Då ska vi se här hur det ser ut. Då har jag 2 skärmar här. Den är kopplad till 2 skärmar. Förresten, den här boken följde med. The Official Raspberry Pi Beginner's Guide. How to use your new computer. Den är uppdaterad då för Raspberry Pi 4. Det här är 4 GB-modellen. Den som är störst just nu. Då följer den här lådan med. Man kan ha på det här locket här. Men nu för att vi ska se listgjord och sånt så tänker jag inte ha det. Ja, nu ser man här att den röda lampan försvann. Ska vi se här. Då kan jag starta det här Wolfram heter det. Nej, det är matematika. Det är bara för att vi ska se hur snabbt det startar. Det är tyvärr så slocknar skärmen på den här kameran så måste trycka ibland för att starta den igen. Ja, då har vi matematika 12.0 här då. Och nu ska jag starta Chromium. Det är ungefär samma som Chrome fast mer öppen källkod. Då har jag ställt in så att den startar alla webbsidor jag hade igång förra gången. Och då, här då, det är en av mina populäraste videofilmer då, som jag laddat upp på YouTube. Och då tänkte jag visa det här i den här nya Raspberry Pi 4, hur det går. Men det är lite skillnad, för då körde jag ju bara det programmet, nu kör jag webbläsaren också ju, med en massa sidor öppna. Och YouTube och sånt, så att det var andra ganska komplicerade JavaScript-program. Till exempel i det här på vänster tå så kör jag Forth. Det är ett programspråk som jag har skrivit själv i Scratch. Och det är för Scratch 3 det här, den senaste versionen av Scratch. Och nämligen så att jag fick bugfixa den lite. Ja, jag skulle kunna visa här Forth först. Då ska jag köra den i turboläge här. Och det är också ett litet hastighetstest. Jag kan ju pausa YouTube här så länge så inte överanstränga mig. Men det blir också lite orättvist test i och med att den här syns. Det innebär att den kör i trottlat läge, så den har bromsat ner sig. Då ser man på att det är rött här då. När det är grått där så är det mörkgrått, så är den, går den i full hastighet. Ja, då ser vi här då kör den ett litet demo här i Forth då som är skrivet.
Och den visar till exempel alla tecken som jag har i den här forten då, som man själv kan ställa in. Nu är det klart det är lite dålig upplösning här, men ni får kolla på de riktiga programmen sen. Det här är mest för att visa vad som finns. Kör en FISBAS här, det är ett vanligt testprogram, men det är skrivet på ett väldigt speciellt sätt i Forth som man inte brukar göra. Det är bara för att testa vissa avancerade funktioner som finns i den här Forth. Ja, visar den att man kan använda ritfunktionerna och ljud också i Forth. Och det är ju ganska populärt, och den tidigare versionen från Scratch 2 var ännu mer populär. Sen då ska vi titta här på denna sidan då. För då har jag ju testat här förra gången, och då den här videon har jag fått 7 negativa här, men det beror förmodligen på att det är ganska suddigt här. Det är högsta kvalitet där. Ja. Och det var ju för att jag spela in den som video då, med komposit ingång och sen in till en annan dator som spelar in filmen. Det är ännu inte riktigt löst hur man ska spela in video på Raspberry Pi, men det går ju att köra att man kollar på en annan dator med VNC. Så det ska jag nu göra sen. Men här då ska vi kolla på matematika. Ja, vi kan ju stänga ner den här. Men här visar då att man kan sitta här och sen kan man kolla inuti här också om man vill. Jag har inte testat det tidigare, men det tar lite lång tid kanske. Den håller på med någonting där. Ja, nu ser man då hur programmet ser ut inuti. Och då kan man utveckla sina program då. Och sen så kan man då läsa dokumentation här då. I de här webbsidan då. Webbläsaren. Så det är ganska bra sätt att jobba. Det gör det mycket enklare. Och sen kan vi stänga ner den här då. Ja, liv. Då ska vi se här. Då ska vi upprepa det här då, men på lite enklare sätt. Så. Så då tar vi de här och klipper ut de här. Markerar då. Så trycker man på mittknappen på musen. Och sen trycker man shift. Enter på tangentbordet. Då blir det 4 här. Och sen så tar vi då nästa exempel då, som fanns i den här originalfilmen. Så, shift enter. Räknar ut log av 4 gånger pi, och så 40 siffror då. Och sen ska vi ta det här exemplet. Det är en funktion då. Och sen ska vi då integrera den här. Och då skriver man integrate procent och vad man ska, vilken variabel man ska integrera. Procent är det senaste uttrycket då. Det förra uttrycket man hade. Så kommer då integralen ut till den funktionen vi hade här då. Nu ser jag inte det nere så bra här för att det är lite oskarpt. Men det går ju att ta de här exemplen jag själv. Där. Och sen så kommer den här plottan 3D-yta här då. Så. Och då kan man dra i den här då. Då ser ni hur den roterar här.
kontroll här. Jag kanske vänder upp och ner på den. Jo, det gör den ju. Ja, så ska vi ta det sista exemplet här då. Också en funktion. Sen kan man som sagt gå tillbaka här och rotera om man vill. Ja, och sen skulle jag bara visa här att då finns ju dokumentation här. Så att det här står då om version 12 släppt då. Så jag kan ja, och sen så finns ju dokumentation här om själva språket då. Så där finns ju en massa dokumentation här. Och sen så finns det här de målfram för Raspberry Pi. Så man kan även använda Raspberry Pi-hårdvaran då. Och det finns ju olika enkla exempel här då, som man kan prova. Och sen så ja, finns ett forum här då. Men sen har Raspberry Pi stiftelsen då ett eget forum här. För då får man gå in här, Other Programming Languages tror jag det. Och så går man in här, Wolfram Language. Där är ju stöd då för matematiken. För det heter Wolfram Language efter vad han som uppfann det då. Sen finns det ju då andra ja, det finns andra saker man kan kolla på. Troubleshooting då. Det var då när den här gick sönder så trodde jag ju att själva Raspberry Pi 4 hade gått sönder. För den bara slocknade efter ungefär en timme. Men så illa var det ju inte. Där är den artikeln där som jag skrev. Och det ser ni inte här, men det får ni gå in och själva och läsa. Det är den Raspberry Pi 4B stopped and died suddenly. Den är lagt till due to AC adapter, för det upptäckte jag senare. Men det visste man inte från början. Men det var ju tur att det var den jag behövde byta ut. För Raspberry 4 är ju ganska dyr. För den har ju 4 GB RAM. Annars kostar den med 1 GB RAM kostar $35. Sen blev det typ 45 och sen $55. Jag beställde ju det här kittet från England då. The Pi-Hut heter det. Och det var för att man kunde inte köpa det här tangentbordet då. Och musen då i kittet i Sverige. Så då tänkte jag det är lika bra att beställa ett kit från England då. Men svårigheten är ju då att om det inte fungerar så är det svårt att byta ut saker och sånt. För då måste man skicka det tillbaka till England och sånt. Ja, så har ni sett lite här nu. Nu kan man stänga ner det här om man vill. Exit. Och så man kan stänga ner det här också. Don't save. Så. Sen när du kör den här 65 grader Celsius är det då. Och det aktiviteten är väldigt lite nu. Och minnesåtgången har ju gått ner där då. När vi stängde programmen. Men den klarar ju så bra med det här. Det är ungefär lika snabbt som en 4 GB RAM laptop då. Med Intel-processor. Fast det här är ju ARM-processor då. Ja, så har jag ju stängt av det här med att splash-screen och sånt så att den visar den debug-informationen då. När man stänger ner också. Så kan ta ha shutdown då. Nu ser ni här på den här
Raspberry Pi 4 så lyser ingenting här. Den lyser grönt när den använder SD-kortet då. Micro-SD. Och sen så ska den lysa rött för power då, men det gör den inte. Och det beror nog på att det är för lite ström här. I och med att den här lyser då, det är under voltage. Och då kanske den inte lyser. Det kan vara någon sån nyfinnes. Ja, då ska vi se här. Då trycker vi här på shutdown. Då får vi se om vi kan se den här samtidigt. Ja, då ser man att det blinkar lite där, det är grönt. Och sen stängs det ner då. Ja, så monitorerna stänger av sig själv. Ja, det var allt för mig. Men jag ska skaffa en nytt nätadapter då, så att den går med full hastighet i framtiden. Hej då!